Där satt den, berätta. Aj, skönt. Öppen bur, men ett mål, så att, skönt som fan. Vad tycker du om matchen som helhet? Bra match. Thorén bjuder verkligen upp till dans och jag tycker de spelar riktigt bra. Men det gör vi också. Vi vinner med 10-6 rättvist till slut tycker jag. Vad tycker du om din nya hemmapublik? Helt fantastisk. Örnarna där borta på kanten, de kan sin grej och det är fett kul att spela när de är där. Så att, och alla andra också såklart. Men jag gillar trummisen lite extra faktiskt. Du måste ha varit ruggigt effektiv den här matchen. Ja, precis. Ett byte, ett mål tror jag. Coach sa det, Oskar, gå in och spring nu. Då tänker jag att det är det jag gör bäst. Så jag gick in och sprang helt enkelt. Då, ibland har man tur. Hur skulle du sammanfatta din säsong annars? Ja, spännande. Lärorik framförallt. Har fått spela mycket, mycket mer än jag trodde från början. Men det är väldigt hård konkurrens i truppen. Så jag räknar inte med så mycket speltid. Men jag gör mitt bästa för att få spela så mycket som möjligt. Om en vecka, derby mot Sirius. Vilka förväntningar har du där? Ja, skyhöga såklart. Ett derby är alltid ett derby. Hoppas det kommer mycket publik och att det blir en jämn och härlig match, men att vi vinner till slut.